Även här kapitlet kommer handla om derivata, nästan uteslutande. Och då är det så här att derivata är ju ett sätt att se på derivata, det är ju att det är lutning. Så vi repeterar med det här med skrivsättet. F prim är alltså derivata. Och då är det så att om derivatan för en funktion är större än 0 i ett intervall, ja, någonstans i alla fall, så är funktionen växande. Det vill säga, om derivatan är större än 0, om funktionen är växande, det betyder att k är positivt, kan man säga, att det lutar uppåt. Och tvärt emot, att om derivatan är mindre än 0 någonstans, så är funktionen avtagande, den går neråt. Så om vi då ska kolla på den här andra gradskurvan som jag har ritat upp här nere, och så ska vi kolla vart är derivatan större än 0, eller vart är den växande. Ja, den är ju växande hela vägen här borta. Den går uppåt, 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 ända till toppen där. Och då skriver man att den är växande när x är, vad då? Ja, när x är mindre än 0. För hela tiden på den här sidan är den växande. Så om x är mindre än 0, då är den växande. Avtagande. Det vill säga att det lutar neråt. Det gör det ju ända från 0 och ända hur långt som helst bort över. Så alltid när x är större än 0, då är den avtagande. Det vill säga att det lutar neråt. Vi ska ta ett exempel här också på det med växande och avtagande. Så när är funktionen växande respektive avtagande i grafen nedan här? Och nu har vi ju en tredje grads funktion som jag har ritat upp. Växande och avtagande. Och växande är den ju här borta, hur långt som helst. Och här så går den ända fram tills det kommer till toppen här. Så när x är mindre än minus 3. Då kommer den här att vara växande. Men den kommer även att vara växande från botten här och så uppåt, uppåt, uppåt. Och det är från 1. Så när x är större än 1, så kommer den också vara växande. Där lutar det uppåt och där lutar det uppåt. Men däremot så lutar det ju neråt här mellan topparna. Där lutar det neråt. Så den är avtagande när x ligger mellan. Och då brukar man skriva så där för att stänga in x. Mellan minus 3 och 1. Då kommer den att vara avtagande, det vill säga luta neråt.